Vi ber för de medlemmar av vår församling som avlidit. Idag ber vi för Rune Tommy Johansson som avlidit i en ålder av 66 år, 2 månader och 29 dagar. För Paul Gilbert Kristen Olsson som avlidit i en ålder av 98 år, 6 månader och 22 dagar. För Sonja Anna-Lisa Persson som avlidit i en ålder av 86 år, 5 månader och 1 dag. Och för Verena Sandberg som avlidit i en ålder av 83 år, 1 månad och 14 dagar. Vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din ande. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Amen.